Hej, jag heter Rickard Norsland och jag är med i projektet Att ge tillbaka. Rickard, vad kommer du donera till aktionen? Jag kommer ge ett par signerade handskar från Adidas, en kampsportströja från Nacka Kampsportcenter. Mm. Varför tycker du det är viktigt att vara med i det här projektet? Jag tycker det är viktigt att kunna ge tillbaka något eftersom att jag också haft en krokig uppväxt och det går om man vill. Tack Rickard. Tack själv.